statsrådet Anna-Karin Zetterberg Socialdemokraternas svar på interpellation 433 av Staffan Eklöf Sverigedemokraterna angående priset på insatsvaror och jordbrukets lönsamhet. Ordet går först till statsrådet. Varsågod. Tack, fru talman. Staffan Eklöf har frågat mig vad jag och regeringen avser att göra för att vända den negativa utvecklingen i det svenska lantbruket och i svensk livsmedelsproduktion. Vi har nu den allvarligaste säkerhetspolitiska situationen sedan andra världskriget som en följd av Rysslands invasion av Ukraina. Det skapar stor osäkerhet och bidrar till ökade priser på insatsvaror som till exempel foder, energi och drivmedel. Samtidigt är bedömningen fortsatt att höga avräkningspriser på flertal jordbruksvaror till del kompenserar för de ökade kostnaderna. För att stärka Sverige i denna extraordinära situation har regeringen aviserat åtgärder på kort och på lång sikt som riktas både mot företag och konsumenter. För att på kort sikt underlätta för lantbrukare och växthusföretag aviserade regeringen den 25 april ett krispaket på drygt 2 miljarder kronor till jordbruket. Regeringen föreslår ett förstärkt stöd till animaliesektorn på knappt 1,6 miljarder kronor, ett utökat Norrlandsstöd på 50 miljoner kronor och en retroaktiv återbetalning av dieselskatten under perioden 1 januari 2022 till och med 30 juni 2023 som beräknas belasta statsbudgeten med cirka 400 miljoner kronor. Till det kommer ett aviserat stöd till lantbruket på 1,1 miljarder kronor i ökad nedsättning av dieselskatten och stöd till animaliesektorn. Med dessa förslag och de åtgärder som tidigare har aviserats har regeringen sammanlagt presenterat åtgärder för cirka 3,1 miljarder för att stötta det svenska lantbruket och yrkesfisket. Det är viktiga åtgärder för att fortsätta trygga svensk livsmedelsproduktion. Jag vill betona regeringens långsiktiga arbete för att stärka konkurrenskraften i svenskt jordbruk. Detta görs i linje med livsmedelsstrategin och genom den gemensamma jordbrukspolitiken. Sammanlagt har tre handlingsplaner för livsmedelsstrategin beslutats. En är slutförd och de två som pågår innefattar insatser som är beslutade för 2022 på cirka 200 miljoner kronor. 200 miljoner kronor årligen är fortsatt beräknat fram till 2025. I handlingsplanerna ingår bland annat satsningar på forskning, innovation, regelförenkling och kompetensförsörjning. Inom ramen för livsmedelsstrategin görs även långsiktiga satsningar på den svenska livsmedelsexporten som är ett viktigt verktyg för att öka konkurrenskraften i den svenska livsmedelskedjan. Utformningen av EU:s gemensamma jordbrukspolitik är ett viktigt verktyg för att stärka det svenska jordbruket. I den kommande strategiska planen för den gemensamma jordbrukspolitiken har regeringen föreslagit att drygt 60 miljarder kronor avsätts och till det lägger vi cirka 4 miljarder kronor i nationella åtgärder som avser hela programperioden. Även på EU-nivå vidtas åtgärder som ska underlätta för jordbruket i denna svåra situation. Bland annat har EU-kommissionen vidtagit ett antal åtgärder som regeringen stödjer. Ett tillfälligt krisramverk för statsstöd som gäller fram till den 31 december 2022. Ett stödpaket om 500 miljoner euro. Ett stöd för privat lagring av griskött i syfte att stärka grisköttsektorn samt ett undantag från vissa förgröningskrav inom den gemensamma jordbrukspolitiken. Däribland att öppna upp för odling på ekologiska fokusarealer med bibehållet stöd. Sammanfattningsvis arbetar regeringen med ett stort antal åtgärder på både kort och lång sikt för att stärka konkurrenskraften i det svenska lantbruket och i svensk livsmedelsproduktion. Tack, fru talman. Tack så mycket för det. Det går ordet till interpellanten Staffan Eklöf, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Och tack, ministern, för svaret. Jag vill med den här interpellationen debattera jordbrukets lönsamhet och förutsättningarna i kostnadskrisens tid och inte minst därefter. Debatten har skjutits upp, men så blir det ibland. Det är helt okej. Men den får kanske därmed en lite annan karaktär eftersom den samlade oppositionen nu har drivit igenom och beslutat i kammaren i förrgår ett stort antal förbättringar för lantbrukets lönsamhet och förutsättningar.
Det handlar om att öka det befintliga krisstödet till gris- och fjäderfäsektorn, ytterligare krisstöd till mjölk-, nötkötts- och fårföretag, minst 1,5 miljard. Regeringen ska på EU-nivå aktivt driva att ett gruppundantag från statsstödsreglerna införs för animaliesektorn. Det skulle kunna innebära ytterligare 1,5 miljard kronor. Regeringen ska agera för att ge jordbrukare möjlighet att nyttja så mycket av sin mark som möjligt utan att det påverkar förgröningsstödet. Regeringen ska också återkomma snarast med förslag på ett tillfälligt undantag från EUs statsstödsregler för att stödja växtodlingsföretag. Ett utrymme på upp till 1 miljard kronor. Regeringen ska ta fram en lösning för att kunna återbetala dieselskatt retroaktivt från och med den 1 januari i år samt att utöka det så kallade Norrlandsstödet maximalt under 2022. Nu är det viktigt att understryka att det är avgörande att regeringen agerar skyndsamt för att genomföra det som riksdagen har beslutat. Och lättnaderna får inte komma för sent. Om någon tittare tror att jordbrukets kostnadsläge är en liten fråga för ett begränsat antal personer så vill jag säga följande. De ökade livsmedelspriserna bidrar till den ökade inflationen, liksom de höga drivmedelspriserna gör. Med ökad inflation följer höjd ränta och igår aviserade mycket riktigt Riksbanken att räntan höjs. Kostnadsutvecklingen i lantbruket och för drivmedel leder alltså till att medborgarna får dyrare drivmedel, dyrare livsmedel, dyrare boende, även i Södermalm. Konsekvenserna för vår livsmedelsberedskap är också uppenbara. För lantbrukets vidkommande är det också viktigt att hålla nere inflation och ränteökningar eftersom många lantbruksföretag har stora lån. Det är alltså bråttom. Den andra frågan om jordbrukets lönsamhet är den om långsiktig lönsamhet. Den som tror att krisen i jordbruket har skapat den låga lönsamheten har fel. Det är tvärtom. Den kroniskt låga lönsamheten som har gjort jordbruket sårbart. Svenska jordbrukars konkurrensvillkor måste permanent göras mer lika de som deras konkurrenter i andra EU-medlemsstater har. Tillfälliga krispaket är inte tillräckliga för att återställa hopp och framtidstrå, inte heller för att skapa de ekonomiska marginaler som saknas idag och som skulle ha dämpat denna och andra krisers effekt. Kortsiktigheten är en del av problembilden. Ministerns svar hänvisar till livsmedelsstrategin för det långsiktiga perspektivet. Och visst, ja, livsmedelsstrategin innehåller många bra satsningar. Inte minst upprättandet av strukturer för interaktion, såsom Sweden Food Arena, forskningsinsatsningar och ökat tillgängliggörande av nya växtskyddsmedel. Saken är den att fördröjningen till mer pengar till jordbrukarna är lång. Initiativen måste kompletteras med åtgärder som permanent sänker omkostnaderna för svenska jordbrukare. Det är mycket som inte realiseras när kostnadsläget är för högt. Man kan inte på samma sätt utnyttja ny teknik, ny kompetent arbetskraft eller exportkanaler om kalkylen inte går ihop. Och mot bakgrund av vad jag har sagt så undrar jag om regeringen kan tänka om och permanenta vissa av de tillfälliga satsningarna. Kanske den lägre dieselskatten. Det är ju det som behövs. Tack. Tack så mycket, statsrådet Anna-Karin Zetterberg. Varsågod. Tack, fru talman, och tack Staffan Eklöf. Det är inte första gången som vi står här. Jag vill påminna Staffan Eklöf också om den olagliga invasionen som Ryssland har gjort av Ukraina som har skapat det här. Jag vill också påminna ledamoten om de beroenden och de sårbarheter som vi kan se har skett ut efter Rysslands invasion av Ukraina. Bland annat det beroendet av diesel som man har eller utav andra varor som till exempel handelsgödsel. Så här är det ju enormt viktigt att vi också gör det som Socialdemokraterna vill och som regeringen står för, det vill säga den klimatomställning vi behöver. Vi behöver alltså producera de här insatsvarorna själv, och där tror jag att det nästan låter som vi delar den åsikten, fast ledamoten vill hellre sänka skatten på diesel permanent, så ser jag hellre att vi gör oss oberoende utav den typen av insatsvaror. De förslagen som regeringen har lagt, de har vi lagt till Sveriges riksdag därför att de är träffsäkra, de är effektiva och de går att genomföra. Det gruppundantag som ledamoten pratar om, det försökte vi från regeringens sida driva ner i EU. För det krävs ju också att alla länderna ställer sig bakom det gruppundantaget, och det gjorde man inte vid det mötet. Och vi har inte heller fått till oss att det finns någon väg fram. I det. Men däremot så gör vi ju alltid naturligtvis det som EU-nämnden och andra talar om för oss. Så gruppundantaget har vi försökt att driva.
Så vad vi lägger för paket för att stötta svensk jordbruk, för att vi också vill säkra svensk jordbruk och stärka Sverige, det är ju åtgärder som är genomförbara här och nu. För det är precis som ledamoten säger, de dyra kostnaderna för jordbruket, de behöver tas hand om nu så vi säkrar årets skörd, så att vi säkrar det jordbruk som vi har och att vi stärker det jordbruk som vi har på kort sikt. Och även på lång sikt, att vi jobbar vidare med den livsmedelsstrategi där vi vill se ökad livsmedelsproduktion, där vi vill se flera svenska bönder i Sverige och vi vill se mer svensk mat på svensk tallrik. Och det är ju inte nattsvart, för 2020 då såg vi att lönsamheten i jordbruket ökade. Vi såg att livsmedelsberedningens lönsamhet ökade och vi såg att handeln ökade. Så att livsmedelsstrategin har ju naturligtvis spelat roll när vi ser att alla led har ökat i lönsamhet. Så jag skulle ju önska att vi var flera som pratade väldigt gott om svenskt jordbruk och den framtidsbransch som det är. För är det någonting som vi behöver varje dag, både jag och ledamoten, så är det mat. Och då tycker jag att det är väldigt bra när vi också väljer svensk mat på vår tallrik. För det är också ett sätt för oss konsumenter att stärka svenskt jordbruk. Tack, fru talman. Tack så mycket. Staffan Eklöf, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, först vill jag poängtera, jag håller helt med ministern om att vi ska köpa svenskt. Det är bra på så många sätt. Sen vill jag då hålla med om att det är en väldigt speciell kris, denna kris som vi har nu, som till stora delar hänför sig till Ukraina-kriget och de beroende som finns. Men jordbruket har hankat sig fram i många år, för att inte säga årtionden. Och det är politiska skäl till det. Man har ett helt annat kostnadsläge än de konkurrenter som man har i övriga EU. Och det andra jag vill kommentera är att permanent sänkt dieselskatt, det är alltså tills alternativ finns. För idag finns inte alternativ som är ekonomiskt gångbara. Sätter man krav på biodrivmedel idag så är det likhetstecken med import. Ungefär 90% av drivmedlen importeras idag. Dock såg jag i förrgår så kom det en nyhet från Chalmers tekniska högskola om framsteg i cellfabriker där man kan använda skogsmaterial på ett sätt som ger större utbyte och i framtiden då lägre kostnader. Men det är inte fram idag, inte fram i nästa år, utan det dröjer några år. Och då kan det bli konkurrenskraftigt. Men och det är bra att regeringen gör som riksdagen vill, och då förutsätter jag att regeringen fortsätter att försöka få igenom gruppundantag på olika kreativa sätt enligt riksdagens önskemål. Jag skulle vilja säga att vi Sverigedemokrater har egentligen en helt annan vision för svenskt jordbruk. Vi ser framför oss permanent sänkta omkostnader som möjliggör en rimlig konkurrenssituation för våra lantbrukare. Sänkta kostnader ger större möjligheter, större framtidstro och mer investeringar. Det i sin tur ger högre lönsamhet, vilket ger större möjligheter, framtidstro och investeringar. Och den här positiva spiralen ger också den underlättar också rekrytering och underlättar generationsskiften, som också i sin tur driver på den positiva spiralen. Och vi vill lämna den nuvarande negativa spiralen som jordbruket är inne i, och genom att satsa ordentligt och permanent för att kunna bege oss in i en positiv spiral. För om vi gör så kanske den nuvarande krisen för jordbruket blir den sista. Det kanske är inga fler krispaket som vi behöver diskutera här i kammaren. Det vore ju toppen. Istället får vi en växande näring, en ökande livsmedelsproduktion och en blomstrande landsbygd. Vill inte ministern följa med Sverigedemokraterna in i den här positiva spiralen? Tack så mycket, statsrådet Anna-Karin Zetterberg. Varsågod. Tack, fru talman. Jag är oändligt positiv varje dag, ledamoten, vill jag tala om. Och jag kan tala om att det är därför som vi också la den strategiska plan i den gemensamma jordbrukspolitiken. För där handlar det just om det ledamoten pratar om. Det handlar om att satsa mer på unga jordbrukare. Det handlar om att satsa mer på ett aktivt jordbruk. Det handlar om också att stötta den underliggande konkurrenskraften. För där är jag och ledamoten enig. Vi behöver ett konkurrenskraftigt och starkt jordbruk. Vi behöver också ha en ökad livsmedelsproduktion.
livsmedelsproduktion. Vi behöver stärka Sverige och vi behöver helt enkelt se till att man har de bästa förutsättningarna. Och det är ju därför som vi också har livsmedelsstrategin som vi har haft en stor enighet om. Den som den socialdemokratiska regeringen tog fram. Och det handlar ju om en ökad livsmedelsproduktion. Det handlar om de konkurrensvillkor, att minska regelkrånglet, att se till att vi på alla sätt möter och får ett jordbruk som producerar mer och administrerar mindre, ledamoten. Det är det som är syftet där bland annat. Och där har vi ju gjort massa även i de handlingsplanerna i livsmedelsstrategin. Där vi har flera åtgärder har satts in på förenklingsområdet. Redan i den första handlingsplanen så tillsattes åtgärder för att höja kompetensen inom livsmedelskontrollen. Samt ett uppdrag åt Jordbruksverket, Livsmedelsverket och Tillväxtverket att utveckla digitala tjänster. För att det ska kunna bidra till förenklad information, guidning och service för företag i livsmedelskedjan. För att göra det enklare att starta och driva företag samt underlätta företagens myndighetskontakter. Och likaväl i handelsplan 2, då görs betydande satsningar i förenklingsarbete för företag inom livsmedelskedjan. Tillväxtverket ska för några centrala grenar inom livsmedelskedjan skapa tjänster för sammanhållna guidade processer. Och i handelsplan 2 kom också uppdrag om att identifiera regler som försämrar konkurrenskraften, tillväxtmöjligheterna eller innovationsförmågan för företagen i livsmedelskedjan. Och vad som är starkt i livsmedelsstrategin, det är ju att det är hela kedjan. Att det är från jordbrukets goda produkter till export. Och vi såg ju till och med att exporten ökade på svensk mat. Vi såg också att fler åt svensk mat under pandemin när handeln har en märkning som säger svenskt. Nu ser vi att det backar lite nu när vi äter lunch på restauranger igen och det är inte lika mycket svensk mat där. Så att regeringen gör väldigt mycket för att stärka den underliggande konkurrenskraften hos jordbruket. Just nu genomgår jordbruket en kris på grund av höga insatsvaror, men den här socialdemokratiska regeringen har tagit ansvar både i mjölkkrisen, i torkan och i den här krisen. Och det är väl precis på det sättet som en ansvarsfull regering ska agera. Tack. Tack för det. Staffan Eklöf, Sverigedemokraternas slutanförande. Varsågod. Tack fru talman. Ministern pratade om två saker för långsiktiga åtgärder. Strategiska planen. Men då påminner jag mig om att den saknar tillräckliga medel. Både LRF och Jordbruksverket säger att det saknas en miljard för att kunna komma upp till de målsättningar som livsmedelsstrategin sätter. Vi, MKDSD, har lagt de pengarna för en kommande programperiod och vi hoppas att Socialdemokraterna vill göra likadant. Sen var det livsmedelsstrategin. Och som jag var inne på tidigare, det finns många bra delar i livsmedelsstrategin, men det som saknas är minskade omkostnader. Och det skulle utgöra den hävstång som gör att livsmedelsstrategin får effekt. Och när man då helt kort kommenterar lönsamhetssiffrorna och mer försäljning av svenskt kött, så kan det delvis vara en coronaeffekt. Och lönsamhetskurvorna fick vi se igår på utskottet och det var nettojämnt lönsamhet. Och jag noterar då slutligen att vi inte har pratat någonting om tillgången på gödningsmedel, som var en del av problembeskrivningen i min interpellation. Och Sveriges beroende av import av konstgödsel måste brytas, som ministern var lite grann inne på i första anförandet. Det finns idéer nära tillämpning om hur man kan tillvarata både kväve och fosfor från avloppsslam på ett säkert sätt och hur man kan utvinna fosfor ur svenska gruvor och gruvavfall. Dessa satsningar bör uppmuntras och stödjas. Ett hinder är högre kostnader. Det gäller även konstgödselproduktion med hjälp av fossil energi. Här är lösningen också att öka lönsamheten i svenskt jordbruk. Det skulle nämligen skapa en större betalningsförmåga för våra lantbrukare som är avnämare av produkterna. Det möjliggör fler alternativ och sporrar de som utvecklar nya metoder till nya gödningsmedel. Detta gör ju då att lönsamheten är en nyckelfaktor. Är det här tillräckligt för ministern för att hon ska vilja göra kostnadsminskningarna permanenta? Tack för det. Statsrådet Anna-Karin Zetterberg, slutanförande. Varsågod.
Tack, fru talman, och tack Staffan Eklöf för den här debatten och viktiga debatten. Det handlar ju, jag tror att jag måste också påminna ledamoten om att konkurrenskraften i svensk jordbruk beror också på vad man betalar för produkten. Och vi har också kunnat se högre avräkningspriser under den här perioden. För bonden måste ju ha betalt. Hela kedjan ska vara lönsam, men då måste också primärproduktionen vara lönsam. Det ledamoten tar upp om beroenden och sårbarheter, det delar jag. Det är väldigt sårbart, och vi har osunda beroenden som vi har till exempel utav diesel, där vi inte kan på något sätt styra priset, eller som vi har med handelsgödseln som vi till stor del har handlat där vi inte handlar längre. Och du, som ledamoten säger, så finns det många bra initiativ för att kunna producera egen gödsel. Men vi är ju inte där än, som ledamoten också säger. Det kommer ju ändå ta en liten stund. Men det här är precis, därför tillsatte vi en utredare idag som handlar om livsmedelsberedskap, som också ska titta på de beroenden och de sårbarheter som Sverige står inför. För att det här är ju, det är ju inte bara det man får betalt för produkterna, utan det börjar ju med insatsvarorna för att man ska klara av dem. Och där behöver vi bryta de osunda beroendena som vi har, för det skapar en sårbarhet i svensk livsmedelsproduktion. Tack! Tack så mycket för det, och därmed är debatten med anledning av interpellation 433 av Staffan Eklöf, Sverigedemokraterna, angående priset på insatsvaror och jordbrukets lönsamhet avslutad.